Vi kör uppvärmning, sen kör vi passningsövning och så kan vi köra lite minimatch. Låter det bra? Bra. Jag har en stora syster som har varit fotbollstränare tidigare och det inspirerade mig jättemycket. Och när hon la ner det så tog jag typ över, om man säger så, fast med lite andra föreningar och så. Jag som tränare vill ge dem självförtroende, inte bara självförtroende, mycket mer än bara självförtroende. De ska våga komma ut, de ska våga ta plats i samhället, på planen, i skolan, på bussen, på vart de än befinner sig. Bra, Huda! Jättebra! Snyggt! Två! Då går alla två ut! Jag brinner för fotboll och jag har gjort det jättelänge. Jag tror att det är alltid mitt problem när jag kör fotboll. Ibland kan jag komma hit helt arg, men jag blir glad när jag kör fotboll. Jag tror verkligen att tjejerna, när de väl kommer ut i samhället, att de vågar ta mycket mer plats. Det är en helt annan känsla, det är en annan upplevelse. De vågar prata mer, de vågar uttrycka sig mer. Jättebra tjejer! Fotboll är min glädje också. Innan jag var blyg och sånt, och nu när jag har lärt känna nya människor från andra lag och sånt, har jag typ vågat ta plats mer och så. Och det känns skönt. För att jag tar mer plats och pratar med andra människor mer. Det är en utväg för dem också att komma ut lite grann. Och det enda de hade var skola, hem, hem, skola. Det var inget mer än det. Idag är det fotbollen på fritiden, kanske basket på fritiden. De här tjejerna som kommer till mig idag, som spelar hos mig, har själva sagt att det blir så mycket mer i vardagen. Man mår så mycket bättre. Det ser vi jättemycket när vi är på cuper eller på någon match, hur mycket det betyder för dem. Det är glädjen, och inte bara på plan utan omklädningsrummet, på väg till fotbollen, på väg till matchen, till träningen. Det är en lycka för mig, verkligen, att se dem glad. Det betyder jättemycket för mig. Iman är en förebild för mig. Hon har gjort så att jag står här som en bra spelare just nu. Iman är typ en jättebra tränare inom fotbollen. Och man kan se upp till henne och sånt. Man kan lita på henne och man kan se upp till henne. Och hon är en jättebra person. Jag vill bli en tränare som henne. Och typ vara lika underbar som henne. De ger mig mycket mer än vad jag ger dem, känns det som. Och jag tror verkligen i framtiden att de kan bidra med så mycket i samhället. När det kommer till tryggheten i samhället, när det kommer till kunskapen, när det kommer till glädjen, deras drivkraft. Ja, you name it, alltså det kommer vad som helst.